Ja, det man kan säga om Challe, det var ingen speedkula ute på isen. Men det vägde han ju upp med sitt spelsinne å andra sidan. Så det är ju hans stora del i sitt hockeykunnande, att han är otroligt spelskicklig där ute. Både defensivt och offensivt. Så att han levde på sina skills när det gällde de bitarna, helt klart. Det gjorde han. Jag tror han var väldigt sällan skadad också, Charlie. Jag tyckte, jag minns inte så många matcher där när han har missat under hela sin karriär. Så att han var ju väldigt han var skadefri. Otroligt spelskicklig, bra center, tekar riktigt bra. Hade bra nyp i skottet också, gjorde sina poäng. Så att en allround-spelare helt klart. Men jag tror att det är en tränares dröm att ha en sån center som gör som man säger. Helt klart. Han följde nog gameplanen till punkt och pricka varje match. Helt klart. Sen fortsätter vi karriären då, och det var ju tre bra år som kom sen. 89, 90, 91 med tre raka SM-guld och även om säsongen 88-89, första guldet då för min del, och under de här tre åren så satt jag ju faktiskt på läktaren sista matchen uppe i Leksand när jag vann. Jag fick ju en tackling av Jonas Bergqvist, schysst ska jag säga, det var mitt eget fel. Men han släckte mig totalt nere i vänstra hörnet i Globen. Jag spelade pucken åt fel håll eller åt annat håll och tittade mig inte för. Och Jonas körde över mig så att jag flög in i sargen och fick en rätt kraftig hjärnskakning. Jag vaknade på båren på vägen ut och hör klacken sjunga mitt namn. Så jag tänkte, vad fan är jag nu någonstans då? Och så är det om man inte ser upp riktigt. Och det är rätt kul, för jag och Jonas Bergqvist blev väldigt bundna sen och bodde ofta tillsammans, delade rum med landslag och så att det fanns inga sura miner mellan oss eller från mig mot hans sida överhuvudtaget, utan jag fick faktiskt skylla mig själv där, tycker jag. Men då satt vi på läktaren, jag, Kenta Nilsson och Peter Wallén, kommer jag ihåg då. Alla tre var skadade. Kenta hade problem med ljumskan eller något knä någonting i alla fall. Men det gjorde ingenting, för vi vann ju. Så att det var häftigt. Det var en rolig bussresa hem. Från Leksand till Stockholm. Och sen kom ju 90 då, 89-90, när vi vann hemma i Globen. Och det var ju en jäkla roligt år, för då var man ju lite mer framträdande också. Vi hade en bra kedja med mig, Garpen, Micke, och så hade vi Ken Holt och Arto som backade. Man spelade ju mer femvis då än man gör nu. Men att få vinna hemma i Globen och naturligtvis var ju otroligt ballt. Och under de här åren hade jag ju hoppat lite in och ut i landslaget. Men efter det här, då blev jag uppkallad, fick jag åka upp till, var vi på landslagsläger i Luleå. Det var ju Bern-VM 90 då. Och så var vi där uppe på läger. Men fick man prova VM-kostym och allting, och det kändes ju bra. Men sen fick man ju då, tack och hej då, utav Sandin och... Jag undrar om det var Fisken då faktiskt. Jag tror Curry Lindström inte var kvar då. Men Sandin i alla fall, så tackar för mina tjänster den säsongen. Så det var en bra lära det också, att få kliva av helt plötsligt då. Sen kom ju 91 vann vi ju hemma i Globen igen då mot Färjestad, där vi vann ju 3-0 i matcher. Och det som var häftigt det året, det var ju att de coachade, det var jag, Janne Viktor och Mankan Jansson, Arto och Kenneth, matchades första matchen hemma i Globen då, mot Lobfemman eller med Rundqvist och dem. Hela tiden fick vi möta dem och vi nollade ju dem. När vi mötte dem borta i Karlstad då, så skulle ju Harald Lyckner coacha bort oss från dem. Den matchen vann vi med 6-3 tror jag. Och alla i min femma gjorde ett varsitt mål. Alltså Arto, Kenneth, Mankan Jansson, Viktor och jag. Och Artos sista målet var när Färjestad hade tagit målvakten. Artos slår en sarger ut från egen zon. Och den går ju rätt mot mål.
Och Janne Victor var den som var längst fram. Han rör inte pucken. Han åker bara skydda pucken. Så att Tarto fick målet, så hade vi en i varje. Vad sen hade gjort då? Sen finns det ju en film där. Det var ju några grabbar som hängde med oss hela det där. Det finns väl på någon gammal VHS. Och det finns ju faktiskt en rolig ljudsekvens därifrån. När man hör Thomas Eriksson säga att fatta vilken jävla risig keeper de har i Färjestad. Till och med Charles gör mål på slagskott. Och det var en 2-1 situation. Vi kom innanför blåa och jag drar ett slagskott. Jag tror det var Anders Bergman som stod i Färjestad då. Och inget ont om honom, men så sa Eriksson i alla fall. Men det var nog mer ett hål mot mitt slagskott än det var mot Anders. Han blev nog överraskad över att jag sköt faktiskt. Jag tror alla blev det. Och jag blev lika överraskad som han att det blev mål också. Och sen hem till Globen igen. Och den matchen var väl med 2-0. Jag tror Peter Nilsson gjorde sista. Jag tror Orva gjorde första och Peter Nilsson sista. Och då matchades vi igen mot den så kallade Lofemare Rundqvist där då. Fantastiskt duktiga hockeyspelare, men vi nollar dem igen. Så, det var inspirerande när man får sådana uppgifter också och göra sådana saker. Sen kom det en sämre period. Ja, vi gick inte till final 92. Förlorade Malmö borta i femte avgörande. De hade ett fantastiskt bra lag då. Med Pekka i mål och Mats Näslund och Peter Sundström och Mats Hallin. Det var Håkan Åhlund och Daniel Rydmark. Ja, det var många riktigt bra spelare i Malmö, så det var väl ingen skam att förlora där. Men om man ska ta upp ett speciellt minne från den tiden då, så var det faktiskt att det finns ju en berömd sekvens med Peter Forsberg när de förlorade mot Malmö borta 94, när han bryter klubban och han dömer ut Börje Johansson. Jag gjorde nästan samma sak 92 faktiskt i besvikelse. Jag var så irriterad på Börje då, för han dömde den matchen också. Jag bröt inte av någon klubb över benen, men jag tror att det finns en radiosport, eller Radio Stockholm eller Radiosporten förmodligen då, har någon där bandad faktiskt. De var inget bra heller faktiskt. Det var lite som när jag kastade upp medaljen. Lite omoget. Men man lär sig med tiden som sagt var. Och vinnarskallen ger ibland fel uttryck. Tyvärr. Sen blev det ju sämre tider skulle jag vilja säga. 94... Åkte vi ut mot Luleå i semifinal. Jag satt på botbänken när de avgjorde sadden uppe i Luleå. Tog en open ice på Stefan Jonsson. Som är typ 4 decimeter större än mig. Det var inte heller glad på domaren. Det var Roger Öberg, kom jag ihåg då. Tyckte det var en katastrofutvisning. Det står faktiskt fast vid fortfarande. Hur jag kunde bli utvisad för en open ice där då. Men undrar om det var Lasse Hurtig som avgjorde då. Och det var ju det året när Marek Czarkowski var med bland annat. Så att, han hade ett skönt tal i bussen från hotellet dagen efteråt ut till flygplatsen till Kallax. Men han sa, grabbar, det har varit förbannat roligt att vara med er här. Men nu måste jag tyvärr dra vidare, för då skulle han inte Boston sen då. Och det var väl sista året med Lasse också, tror jag, va? Falk. Putte klev ju av tidigare där. Efter gulden, tror jag. Och så var Järland var inne också ett år där och var med och vann 90, tror jag. Janne Järlefelt var tränare. Och sen kom ju Lillis Lund in. Sen var det Lillis och Bostedt som tog över då 94-95, ja. Och ja, det var ju en tragisk år faktiskt. Vi var nog inte vann serien då också eller något liknande. Vi spöjade HV hemma i Globen med 7-2, tror jag, näst sista omgången eller något liknande. Sen får vi dem i kvarten och förlorar i 3 raka matcher mot HV, som sedermera blev svenska mästare. Om man nu ska få det att låta lite bättre. Men där vi blev taktiskt utmanövrerade skulle jag vilja säga då. Där de spelade ett väldigt smart spel mot oss. Det roliga där från den säsongen, eller roliga, men man har ju vissa saker som man kommer ihåg. Det var att under hela säsongen så tryckte Tommy Bostedt och Lillis Lund in ett mantra i våra tur att det är ingen som är så vältränad som vi är starkare än alla lagen. Och efter när vi hade förlorat match 3 då hemma i Globen och var utslagna, då gick Tommy Bostedt runt och sa att vi måste bli bättre, vi var för dåligt tränade.
Så det som vi hade varit bättre på under hela säsongen, det var vi helt plötsligt sämre på. Det var ju naturligtvis i besvikelse han uttryckte det. Men nu skulle minsann sommartränas ordentligt då. Så han sa åt Leffe Larsson som då var den fystränaren att nu får vi börja direkt här. Vi måste bli bättre tränare till nästa år. Men jag skulle nog vilja säga att det var en taktisk, vi var taktiskt utmanövrerade utav HV. Och det var den sessionen i Djurgården. För sen, ja, då var det ju faktiskt hemma VM också. Som jag fick vara med och tyvärr förlora finalen då. Hemma i Globen mot Finland. Där vi också var taktiskt utmanövrerade. Men under den tiden som jag ändå haft fram till 95 så var vi två OS och ett antal VM. VM-guld 91 och OS-guldet 94. Det var i Albertville 92. Så var det en hel del roliga saker som inträffade. Får man ju säga. OS-guldet 92 var ju fantastiskt stort. Eller 94 naturligtvis. I Lillehammer. Även om jag inte fick vara med och spela finalen då jag var axelskadad. Men det var ju en häftig resa och häftig upplevelse ändå. Och var på ett OS. OS Albertville var inte samma sak riktigt för det var allting så utspritt. Det fanns ingen riktig OS-by som det normalt finns. I Lillehammer var det ju så. Men i Albertville var ju allting utspritt så det var lite antipass då faktiskt. Det var inte vad man hade förväntat sig på ett OS. Sen drog vi till Schweiz. Signade två år med Klåten, där Micke Johansson redan hade varit i tre år då. De hade vunnit tre år i rad. Och då fick man bara vara två utlänningar i respektive lag. Och Anders Eldebrink hade varit där med Micke och skulle hem. Och jag signade då, så man kom in och var lite så här halvspakt ändå. Kom man ner, de hade vunnit tre år i rad och man skulle inte efterträda Anders. För han var ju back. Men ändå ta hans roll som utlänning. Och Anders var ju otroligt stor i Klåten och är ju fortfarande naturligtvis. Han och Micke bland annat, deras tröje tror jag hänger där i Schluffväg. Den heter ju inte Schluffväg längre, men i den hallen. Men det var en fördel att komma dit. Det hade varit många svenskar där. Kent Nilsson hade varit där, Curly Lindström varit där, Micke och Anders då bland annat. Och Peter Andersson, Björklövenbacken. Hade varit där tidigare också för mig. Säkert någon annan också som jag glömmer här nu i förbifarten. Med Putte Karlsson och Lasse Falk hade ju varit där. Conny Evensson hade ju varit tränare de här åren. Eller innan, ja. Sen kom ju Putte och Lasse och de fick ju sparken där. Och då efterträddes av Alpo Suonen, en finsk tränare. Som då bärgade guldet. Ja, de lyckades vinna guldet. Conny vann ju två år, så var det. Kan vara lite vilse årgångar här, men skitsamma. Men Alpo var ju kvar då och jag fick vara med och vinna. Klåten tog sitt fjärde guld. Det var ju en toppfemma där, eller kedja med Micke Johansson, Roman Väger och Felix Hollenstein. Sen spelade jag med kom dit en ung kille, Freddy Råten, han var ju 70, eller 76a. Han var ju junior när han kom, tror jag, han var första års junior. Och så han var från franska delen. Och så spelade jag med Manuel Cellio. Som kom från Ticino, från italienska delen. Mano kunde ju både franska, tyska, engelska. Så det var bra för att när jag skulle prata med Freddy så han förstod det inte så bra på engelska. Så då fick jag säga till Mano och så förklarade han på franska och så tillbaka, fram och tillbaka. Så han, ja, vi hade en bra kedja där. Andra line då, bakom den här första kedjan. Men där ser man också lite det som han var i Djurgården. Hur det finns, när det finns en framgång i en klubb. Och det är en bra grupp, en stark grupp. När jag kom upp i A-laget i Djurgården så var det en väldigt stark grupp. När jag kom till Klåten så var det en stark grupp. Och att ha rätt individ som styr den där gruppen så skapar det ett vinnande koncept oftast. Naturligtvis går det tillbaka till kvaliteten på spelare också. Men här är det ju spelare som har vana att vinna och vet vad som krävdes för att vinna också. Så gjorde vi två år i Klåten. Andra året åkte vi ut i kvartsfinalen mot Lugano som tränades av Valtin då och hade Micke Nylander och Peter Andersson Malmö, inte Björklöven då. Åkte vi ut, jag kommer inte ihåg det blev. Och då höll jag på att vela lite, jag vet Putte Karlsson var nere och Christer Magnusson då, dåvarande styrelsemedlemmen, var nere och träffade mig och
Jag tror att jag hade skrivit på redan strax efter jul för Djurgården faktiskt. Det var inte så populärt hemma. Min fru ville gärna vara kvar i Schweiz. Vi trivde så jättebra där. Jag vet inte varför jag flyttade hem egentligen. För det var ju fantastiskt. De två åren i Kloten var otroligt bra. Men så här i efterhand kan man ändå säga att det blev otroligt bra också. För när jag kom hem 97 då, säsongen 97-98 är det väl va? Ja, det blir det. Så var det ju... Ja, då var det Wikegård och Lille som var tränare. Jag skrattade lite. Jag kom och Micke Holmqvist lämnade Djurgården då. Där vi skämtade lite om i efterhand och gick till Färjestad. Han var ju en ung och talang då. Men kände väl av konkurrensen kanske när Micke och jag kom hem. Och Söderström och Ken och kom väl hem då också tror jag. Jag kommer ihåg Honken uttalade sig att Djurgården satsar bara på gubbar. Och så var det väl kanske. Men vi blev bra i alla fall, för vi gick till final. Även om vi förlorade i femte avgörande hemma i Globen så gjorde vi en bra säsong. Så det var en bra resa det också. Då kändes det var bra att vara hemma. Och sen året efteråt, då kom ju Valtin in som tränare. Och det var en svajig säsong. Inte på grund av Mats, utan på grund av alla. Alla har lika stor del i kakan naturligtvis som bakades. Men vi hade väldigt svårt att hålla nivå upp och ner. Vi var väldigt ojämna. Sen året efteråt så kom jag Hardy in då. Och det var ju mina två sista år. Och det blev ju två bra avslutande år. När vi kom med torped, eller de kom med torpedhockeyn och vinst hemma. Var det Modo vi slog tror jag? Ja. 2000. Och sen 2001 då. Ljud. Ja. Och sen 2001 avslutande matchen i Karlstad där man fick lyfta bucklan och de blev så läst i Karlstad att få stryka av oss i finaler nästan jämnt så att de byggde om ishallen. Så det blev Löfbergs arena istället, eller Löfbergs lila. Nej, men det är en härlig resa man har fått vara med på genom de här åren med hockeyn. Det har varit inte mycket detaljer nu. Jag kommer inte ihåg så mycket. Jag tänkte redan 2010 efter guldet, eller inte efter guldet snarare, utan under säsongen så kände jag så här att det var inte så roligt längre med träningar och det. Och då blir man rätt less liksom. När man inte, man har ju alltid varit så här, man var ju där väldigt tidigt före träningar och man umgicks ju med grabbarna i laget, det var ju ens bekantskapskrets också. Jag vet ju under den 90 när Valtin kom hem och Lillkänta kom hem. Då var vi ju och spelade fotbollstennis. Vi gjorde en fotbollstennis framför där klacken står nu. På den ytan mellan sargen och läktaren hade vi ett tennisnät som vi satte upp och spelade fotbollstennis. Det var ju matcher på liv och död i stort sett. Och det gick så långt så att Lasse Falk sa faktiskt åt oss att vi var så trötta, vi var så svettiga, vi var så slut. Vi åkte dit jättetidigt. Man tränade ju på eftermiddagen då. Och vi var ju där jättetidigt att spela och det var ju rankinglister och grejer. Och jag vet Thomas Eriksson bland annat förlorade en match. Det är inte bekräftat enligt honom. Men Björn Nord slog honom med en singel och på väg in till omklädningsrummet. Det var Björnens första år. Då hade Thomas sagt åt honom. Nu har du två val. Antingen håller du käften om det här eller också så slår jag ihjäl det. Och Björn valde det tidigare då. Han höll käften helt enkelt. Så, och det var också, det fanns en tävlingsinstinktkaraktär i gruppen och som formade lagen naturligtvis. Men då kände jag liksom att jag hade inte geister. Men sen var det ju guld då 2000. Och då hade jag ett, och då var ju allting guld och grönskog. Det var så kul med allting. Och så hade jag ett år kvar på kontraktet. Men så stod jag där igen. Efter träningen i duschen. Man tittar sig själv i spegeln. Man stod och torkar sig bara. Typ i oktober, november. Framförallt november är tufft där. Så kände jag, nej, nu är det färdigt. Så jag meddelade Djurgården redan vid jul, nyår då. Att det är färdigt efter den här säsongen. Och sen var det ju guld där igen då. Och då fanns ju, det hade jag hört. Hade man inte bestämt sig på förhand så var nog risken att man hade skrivit på ett nytt igen. För att
då kom ju Lill-Kent och Nygårds som tränare. Och jag vet att Kenta var på mig och frågade mig om jag inte kunde spela ett år till. För man tappade ju så mycket folk den säsongen. Det blev en jäkla... eller kanske inte var Kenta, var nog Valtin. Varför Valle var till sportchef. Men jo, jag tror att det var Kenta som frågade mig då. Men det var, vi tappade ju så otroligt mycket spelare. Jimpa blev ju till Tampa och jag vet inte alla. Tellan till... Vad kan det ha varit? Ja, skitsamma. Det försvann massor med spelare och det, så blev en stor omsättning och det var ju tufft det året också då, för Djurgården. Men, men det kändes bra att man liksom hade stängt dörren innan. För jag har stått där ytterligare en säsong efteråt bara, vad är det här? Vad gör jag här liksom? Ska du vara där, ska du vara inne med hjärtat och med engagemang hela tiden. Det går inte att gå på halvmaskin. Då är man ingen bra förebild heller. Och som ledande spelare så ska man ändå vara en bra förebild. Så det tycker jag var... Jag är glad att jag tog det beslutet och fick man ju bästa möjliga avslutning också. Och det har jag ju fått flera gånger i den här föreningen. Ja, jag är ju som sagt var färdig med den aktiva spelarkarriären. Även om jag under mitt första år då... Jag började som annonssäljare på Aftonbladet 1 oktober 2001. Och i senare del av den säsongen så får jag frågan både från Timrå och AIK om att komma och förstärka och spela med dem. Men som sagt var jag tackade för frågan men avböjde bestämt för att jag var som sagt var färdig med spela hockey. Ja, sen var man ju vanlig i ett antal år där, men så började sugen komma tillbaka och jag hjälpte ju Väsby lite med deras sportchef Olle Jansson som ville att jag skulle hjälpa dem att skaffa tränare. Jag var på Arto, kommer jag ihåg, och på Robban Nordmark. Till slut så kände jag så här, fan det där jobbet ville jag ha. Och så ringde jag till Olle och sa, så du, jag vet inte, jag tar det här själv. Då hade han hade gjort på och tjatat om mig tidigare. Och sa det, ja men jag tar det själv. Och då han bara, men din jävla idiot, det är det jag sagt åt dig länge att du ska göra. Han är ganska fram och tillbaka så där Olle med sina känslor. Och det var ett, faktiskt ett otroligt roligt år. AIK var ju nedskickade i Division 1 det året. Tyvärr får man ändå säga, av ekonomiska skäl. Men det blev ju roligt för oss, för de andra lagen i serien. Precis som det varit för lagen i Allsvenskan när Djurgården åkte ner då. Och vi hade ju tre matcher mot AIK. Två på Hovet och en hemma i Vilundahallen. Och vi var under de 23 första matcherna fram till jul tror jag att vi var obesegrade under ordinarie matchtid. Vi hade förlorat någon på overtime och sådär. Men, och då vi ledde serien då före AIK och Arlanda. AIK bytte tränare. Bobo Simonsen kom in. Eller hur var det nu då? Eller var han innan? Nej, han kom in, ja. Men jag minns matchen där i alla fall före jul. När vi mötte AIK med Vilundahallen. Det var 2 500 åskådare. Och det är rätt mycket där inne. Och vi lyckades vinna. På overtime tror jag faktiskt också. Så det var en häftig grej. När vi mötte dem borta i början av säsongen då. Då de två målvakterna AIK då. Det var Gustav Veslav. Och Jonas Gustafsson, alltså Monstret som han kallas nu. Rätt häftigt att se hur det gick för dem i deras karriär sen. Utifrån att spela Division 1 då. Om vi då binder ihop det med det jag pratade om förut. Att det tar tid. De var ju för unga då, men ändå. Ja, sen tredje matchen borta. Då hade vi tappat på slutet av säsongen. Vi var ändå med, men... Och då drog de in. Det var, jag tror det var han... AIK tog in en George Larac. Stora forwarden. Jag tror det var hans första match. Såg lite halvrasslig ut på skridskor. Men jag kollade på värmningen. Ett jäkla bra handelsskott. Och var en tuff spelare också. Men jag hade en yngling i laget då. Som var rätt tuff också. Som heter Patrik Hörnqvist. Och Bengan hade ju galler då. Och vi pratade om det faktiskt häromdagen. När jag fick säga åt att han skulle lugna ner sig. Han åkte kaxa mot Larac. Jag sa det. Bengan lugn. Fokusera på spelet istället. Han vill inte bekräfta, han vill inte hålla med om att det var så, men jag är ganska säker på att det var så. Det är lite han som personlighet faktiskt. Men det var för jäkla rolig säsong faktiskt. Och var tränare på den nivån när man åker egna bilar till bortamatcher. Och
Säcken och jag har ju pratat om det många gånger, att för han har ju varit på alla nivåer också. Jag tror att det är ganska bra att få börja på den nivån och känna av hur det är där. Det är liksom, du får fixa allting från bokningar på vad det än gäller. Liksom. Ja, när spelarna har jobb vid sidan om och de kan ringa och säga, du, jag hinner inte, jag måste jobba över, och så ska du få in någon annan. Och ja, du får beredd på saker i tiden som du kanske inte behöver vara beredd på när du är på elitnivå. Så att det var ett givande år. Och jag hade ingen tanke på att avsluta jobbet i Väsby, men så ringde ju, vem kan det ha varit då? Undrar om det var Säcken kanske. Nej, Ola Josefsson var det nog som satt i styrelsen då. Och då skulle ju Säcken in som tränare i A-laget och fråga om jag ville bli assisterande. Och det var ju hedrande. Jag kunde inte motstå frestelsen. Så att min dåvarande chef Pontus Gustafsson på Aftonbladet, som numera är klubbdirektör i Örebro Hockey, han sa, du hoppar inte in i det där redan, va? Jo, så jag måste faktiskt göra det. Så jag fick ju säga upp mig där då på Aftonbladet efter cirka 4 år där. Vet också att jag blev avrådd att hoppa in i Djurgården från folk som hade varit i Djurgården på grund av det ekonomiska läget som var då. Det fanns ju egentligen inga pengar, och de som satt i styrelsen då, några är ju kvar fortfarande, gjorde ju ett enormt bra jobb för att rädda föreningen. Borga för lån etc. Och tog stora risker, egna risker naturligtvis. De gjorde stora insatser för Djurgården. Inget tvekan om det. Men vi hade en tuff situation. Och några av dem som spelade då, vi kan ju skratta fortfarande åt vilket dåligt lag vi hade. Men det måste jag säga, det laget som vi hade 2005-2006 gjorde ju en fantastisk insats. Alltså man gick verkligen på max och var lyhörda, och utifrån Säckens och delvis mina order också, men mest Säcken, för han var ju huvudansvarig och jag fick ju lära mig väldigt mycket. Han hade ju redan då hade jag mycket erfarenhet, och det var otroligt bra skola för mig som tränare att gå bredvid Säcken också. Och att inte han fick pris som årets tränare det året, det tycker jag är en skuffelse faktiskt. För att normalt så blir det bara den som vinner SM-guldet. Men den insatsen som han stod för under det hårda trycket som var på honom. Och med de förutsättningar som fanns, så gjorde han ju, tycker jag, årets insats som tränare. Och jag kommer också ihåg när jag är ganska säker på att vi tog en poäng borta mot Malmö. Eller om det var 2 poäng eller 3 poäng, det vet jag inte riktigt. Men då var vi klara att slippa kvalserien. Och hur vi kramade varandra hjärtligt då, i A-säcken nere i Malmö isstadion som det var då. Så det var en hård säsong. Det var det verkligen. Kommer ihåg, vi började säsongen med en bortamatch i Nordic Trophy i Sunne. Där vi då var nya målvakt, Teemu Lassila. Jag tror vi torskade med 9-2 eller någonting. Det var inte bra för fortsättningen för grabbarna. Men som sagt, vi överlevde, så vi kan stänga det året. Och sen kom året efteråt där vi taggade upp lite, fick lite bättre budget. Mer att jobba med. Jag tror det var första året de körde järnkaminernas dag också. Och vi mötte Färjestad och vann ju med, vi ledde väl med 3-0 och vann med 3-2. Jag kommer ihåg Pelle Eklund då en lyftpuck från röda linjen som studsade och gick i mål. Sen lurade målvakten och det blev, jag får mig att det blev game winning goal. Det var en fantastisk stämning då. Någonting man aldrig glömmer. Och sen dess missar man ju inte järnkaminernas dag om man behöver vara helt enkelt. Men där missade vi slutspelet tyvärr i året. Sista matchen mötte vi Linköping borta. Och vi hade ju chansen. Och vi gjorde någon sen reducering eller kvittering. Och vi började rita, kom ihåg, på att ta ut målvakten. För vi behövde en poäng till. Men jag hann inte mer. För Säcken sa åt mig att rita klart och göra klart vilka som skulle in och hit och dit. Jag hann inte mer än ta upp whiteboardtavlan, för Linköping gjorde mål igen. Eller gjorde mål då. Och jag tror att det var Musse Håkansson faktiskt som gjorde det målet. Som sänkte oss. Och det var faktiskt en tung avslutning. För då hade vi verkligen siktat på slutspel och ta nästa steg då. Så det var tufft. Och där avslutade jag min första tränarkarriär i Djurgården.
för att flytta till Sundsvall och ta över Timrå då. Där hör du. Efter 3 år i Timrå då som huvudtränare och 1 år i Modo när jag fick foten från Modo, så hade jag 1 år vid sidan om när jag jobbade med VSAT och åkte runt och kommenterade hockeyallsvenskan. Såg ju hockey, väldigt mycket hockey naturligtvis. Signade med Djurgården som huvudtränare. Jag kommer inte ihåg, men det kan ha varit i slutet på januari kanske. Och ja, det var senare. Jag kommer inte ihåg riktigt när det var i alla fall. Men så rörde det ihop sig för det måste varit mycket senare jag signade faktiskt. Skitsamma när det var. Det rörde ihop sig då. Gick ju dåligt. Och jag vet att Järla var på mig och frågade, men jag sa nej, jag är tillgänglig först nästa år. Och till slut då, så när det blev klart då, Djurgården tog ju bort Hardy och så in med Tony Sabel. Och sen var det ju kvalserien då på ett väldigt abrupt sätt. Jag kommer ihåg, för jag var nere i Ängelholm och jobbade med VSAT. Och jag vet att Modo mötte ju Linköping borta. Och Nicke Danielsson gjorde mål för Modo mot Linköping, vilket innebar att Djurgården inte var i kvalserien. För jag kommer ihåg, jag fick ett sms från min son. Jag älskar Nicke Danielsson, stod det. Och då förstod jag att Modo hade gjort mål då, så då var det ju lugnt. Sen står vi i studion. Matchen som var i Ängelholm var klar och vi skulle få tränarna till studion för jag intervjuade med dem. Och då hör jag ju Niklas Gide får i lurarna någonting från redaktören och satt in i bussen. Och då sa jag typ att det var, aha, Zachrisson. Jag tror att det var Zachri spelade där i Linköping. Och han fick väl den på skridskor när det styrdes in bakom Tellan som stod i. Nej, de bytte ju. Tellan blev skadad den här matchen, ja. I alla fall, jag förstod vad som hade hänt. Att Linköping hade gjort mål på Modo. Och så tittade Niklas Gide och mig bara, jag är ledsen, Challe. Bara, då förstod man ju direkt vad klockan var slagen. Så att, jaha, det var tungt som fan. Så ringde Jälen igen och sa att nu får du faktiskt ta över. Och ja, man kände ju ansvar helt enkelt. Så då sa jag, men okej, då kör vi då. Så då fick jag hoppa av via satsändningarna och ner och jobba med Djurgården. Och det var ju jäkligt tufft. Kom in i ett omklädningsrum. Jag hade ju varit i kvalserien med Modo, så jag visste ju vad det innebar. Men skillnaden där, det var ju att, ja, det var ju också abrupt. För det var ju sista matchen mot AIK på Hovet som vi åkte ner till kvalserien med Modo. Men då hade man ju jobbat med gruppen under säsongen, så man hade ju bättre koll på dem. När jag kom in i omklädningsrummet med Djurgården där, så att det ju ett gäng med vita. De var ju kritvita i ansikt och knogarna, man såg ju, var ju spända. Va? Så att hela den där resan var ju extremt tuff faktiskt. Sen började ju fantastiskt bra. Brodin gjorde ju 1-0 efter 20 eller 40 sekunder någonting mot Rögle hemma. Och det var ju Maranata-stämning på Hovet i stort sett. Men den matchen vände ju. Och vi sedermera förlorade vi igen till och med. Och då var det en annan form av stämning efteråt. Det var hot och både på ena och andra sättet, va, som inte gynnade laget speciellt mycket. Sen åkte vi bort. Vilka kan vi ha mött då? Mötte vi Karlskoga sen, tror jag, och vann på straffar, tror jag. Vi ledde med 2-0 och de kvitterade. Tog ut målvakten David Lidström för övrigt. Var ju som kvittera. Men sen vann vi väl på overtime eller straff i alla fall. Men det var ingen glädje i bussen hem, kommer jag ihåg. Även om det var 2 poäng så var det ingen glädje. Utan det var en tryckt stämning. Sen tror jag att vi vann hemma mot Leksand med 3-0. Vi gjorde en riktigt bra match på Hovet. Och då var det lite mer lättsamt. Men det var ju fortfarande den tryckta stämningen. Sen åkte vi bort och spelade mot Örebro. Och spelade skitbra. Men förlorade på straffar. Vi var klart bättre i laget, men Örebro klamras ut och drogs ur det där på något sätt. Och var vi Wiklander där som fick avgöra på han hade sin backhanddragning där mellan benen på Vesla och, som avgjorde. Och där har jag kommit ihåg att det var mycket som dog i laget då. Eller det som ännu mer, det lilla som fanns kvar i stort sett.
Sen kommer jag inte ihåg så mycket mer. Var det dubbelmöte mot Rögle sen kanske någonting? Eller hur det var? Nej, dubbelmöte kan det inte vara. Vi hade Rögle sista matchen. Då var det redan klart att vi åkte ur. Ja, nåväl. Vi åkte ur som sagt var. Och då påbörjades det här jobbet med att försöka ta oss tillbaka. Då. Och det har vi ju gått igenom en gång. Hur det var med det. Men ja, spelare skulle behållas och det var halverad budget och det var till bråk med Marcus Nilsson och de här gamla etablerade spelarna skulle ner i lön kraftigt då. Och vi skulle få dem att acceptera det och sen skulle in nya spelare. Och där hade vi naturligtvis en stor nytta av att jag hade sett så mycket allsvensk hockey, Marcus Ljung och de här spelarna, som hade bra koll på dem. Så att vi satt oss och jobbade, jag och Sabel, och så kom Mats Bäcklin in i det här också. Då. Och det var mycket, Sabel och Bäcklin fick jobba mycket med spelidé och sånt under sommaren, under sommarträningen. När jag jagade spelare och byggde lag så att säga. Då var jag ju separerad från tränardelen. Även om vi träffades varje dag och pratade igenom och så. Men det var ju Tony och Mats som gjorde mycket av den delen av jobbet då. Och ja, det rullade ju på. Fick ihop ett lag som vi tyckte var bra. Och det skulle fixas lägenheter och folk skulle flytta in. Och vi skulle byta lokaler, kansli. Ja, det var mycket som hände som sagt var. Det har ju gått några år så man har glömt bort vad som, hur det börjar och hur det slutar i alla fall. Men det blev ingen bra avslutning kommer jag ihåg i alla fall. För det var ju när vi mötte Örebro hemma. Och Oskarshamn var ju tvungna att slå Karlskoga borta. Och kanske inte var någon som trodde på det mer än Örebro. För de var ju klart drappare och piggare än vi var hemma på Hovet där. Och där började ju deras framgångssaga kan man ju säga. För de tog ju den platsen då. Och tog sig upp i SHL. Och där är de kvar. För Oskarshamn var ju det laget, slog ju då Karlskoga. Jag vet, det var ju Stefan Riddervall faktiskt som stod i den matchen. Stred för sitt gamla Djurgården och gjorde det på ett snyggt sätt. Men vad hjälpte det när inte vi lyckades själva hemma på Hovet? Ja, då var det ju en ny säsong då. Och in med Nyman som tränare också. Bäcklin gick ju till AIK. Och jag separerade ju mig från rollen där som sportchef tränare då under första säsongen i oktober någon gång tror jag, för jag kände att jag kunde ta fokus på båda saker, för att när jag satt så fort jag klev av isen så gick jag in i sportchefsrollen och jag hann inte alls med att arbeta med spelarna som jag borde göra då. Men då var det generationsskift, jag menar Otto och Jimpa och Fimpa, de här la ner karriärerna. Och vi lyfte in lite nytt folk igen då. Sen tror vi mötte Troja hemma första matchen. Det stod 2-0 ganska snabbt till dem. Och då gick jag ner från ångesthytterna där uppe. Gamla radiohytterna där brukade jag sitta. Och så jag var tvungen att göra en liten promenad. Och då kom det någon ross med värsta tatueringen grej. Bara, är du nöjd nu din jävel? För fan, ni är så jävla dåliga. Jag åkte på värsta utdömningen och jag spelade 10 minuter på säsongen. Det kändes så halvkul faktiskt. Han var nog lika besviken och förvånad som jag också faktiskt. Han menade nog inte så mycket mer, men han hade ett stort Djurgårdshjärta. Men han uttryckte kanske inte så bra just då faktiskt. Men det var nästan som att kröpa upp i ångesthytten igen. Då, men jag tog promenaden bredvid honom en bit bort mot hyllan där. Ja, sen var det mycket ups and downs under säsongen. Naturligtvis. Och så kom ju det här med... In med lite nya spelare och upp med säcken och turbulensen med Tony där och som inte kändes så bra, men vissa beslut måste man ta och det kunde ju gått åt helvete. Nu gick det ju över förväntan, det måste man ju vara ödmjuk och ärlig och säga att inte trodde jag att vi skulle ta en direktplats till kvalserien bara för att jag lyfte upp säcken då. Men den resan, ja, den behöver jag inte ens berätta om för den kan vi så bra allihopa. Så att. Men då hade jag ju bestämt mig. Jag fick ett erbjudande då utav en kompis att starta det här bemanningsföretaget och Trampenad i Stockholm. Jag har ju funnits i Göteborg sedan 99. Och så jag hade redan bestämt mig för att sluta
Men jag kunde inte få ett bättre slut än att vi, om man säger, kom tillbaka till SHL då, den 7 april. Så det var ett fantastiskt slut på den karriären. Hej!